Von Meeting hatten ja. Väldigt varmt alltså. Meeting is now streaming live. Kan du se det? Uppe i vänster hörn kan du se Meeting is now streaming live. Nej, jag ser ingenting. Aha, jag ser i alla fall. Så du är Okej. live. Okej. Kan du se om någon tittar på det? Vad sa du? Kan du se om någon tittar på det? Nej. Kan du se om någon tittar på det? Oj, nej, jag får Oj, sån här. you heard an echo. Ja. Men jag tror att det försvinner snart. Oj, herregud. För allt, två gånger. Ja. Nu då? Är ekot borta Okej. nu? Ja, okej. Du Bra. var rädd att prata igen. Och ni som tittar, jag ska sätta upp, vad heter det, streamingen på den här datorn. Aha. Jag har en annan dator här. Jag ska testa att sätta upp streamingen på den här. Det är bra att du kom tidigt, Marcello, innan de andra joinade. Så vi kan Så kan testa det. vi se att allt funkar. Nu går vi in på Cool. Twitch. Twitch TV. Logga in. Felaktigt lösenord. Fortsätt som Karl. Twitch TV. Nej, det går inte. Okej, ett ögonblick så bara. Vi ser. Okej. Ser vi in ett nytt lösenord här? Se. Lösenordet här någonstans. Ja. 1982. Säkerhetskod. Vad jobbar du med? Okej, jag är inloggad. Till lyxpasta. Ja. Ja. Så här ser det ut. Ja. Så här ser det ut. Här är du och jag på Twitch. Här är du och jag på Twitch. Det ekar. Det är ett eko. Hur låter det nu, Marcello? Oj, du har stängt av din mick, tror jag. Är din mick avstängd eller är det... Ja, det var jag. Förlåt. Ingen fara. Så att om jag, vi kan kolla på varandra här, på oss själva här på Twitch. Men om jag Cool. sätter på ljudet så börjar det eka. Jag vet, jag förstår. Bra. Så, vi är live. Här är vi. Ska Cool. se om någon kollar. Ja, vi har noll personer. Okej, hurra! Det var det Hurra! första gången. Det är okej. Alla lyckliga TV-programmer var det så där. Ingen fara. Ja, men jag ska skicka länken till mina studenter. Var skickade du det på? Nej, jag ska skicka på Preply-chatten Ah, så ska du jag ska. Okej. ut länken, eller så ska jag skicka på, vad heter det, på What's up? följ oss live. Jag ska skriva in den på WhatsApp. Okej. Vi är nu live. Det är följ denna länk. Mitch.
Ja, nu är jag lite tråkig, Marcel, och jag förstår det. Inget problem, inget problem, inget problem. Jag är strax klar. TV, twitch.tv/carlix. Så. Bra. Oj, Filip är här. God morgon, god morgon. Hej, Carl. Hejsan, hejsan. Hej, Marcelo. Hej. Spännande. Ja. Så vi är live. Vi är live. Jag vet inte. Ah, vi har. Hur många? Hur många tittare? Inga tittare. Yeah. Okej. Okay. Vi måste göra mer reklam. Ja, absolut. Jag kan, så vi ska inte vara känd. Än. Vi är inte kända ännu, tyvärr. Precis. Nej, vi är inte kända ännu. Varje företag börjar med en customer. En kund. Varje företag börjar med en kund. Okej, okay. Ja, så jag berättade för Marcelo att det är ganska varmt i Stockholm. Ja. Och så sa han, hur varmt är det? Så sa jag, det är 19 grader, 18-19 grader. Ja, 19 grader i Kalifornien. Det är 21 på natten. Mitt om natten är 21 grader här. Oh. Ja. Nej, det är jättefint väder i Stockholm i vecka. Ja, det har varit fint väder. Filip, du bor i Stockholm? Ja. Ja, jag bor i Stockholm. Ah, okej. Okay. Ja. Det är bra. Jag tycker om Stockholmvädret i vinter också. I mean, inte så mycket oktober, november. Med december, januari är okej. Okay. Lite kallt. Men jag tycker om vintervädret också. Mm. Mm. Det är okej okay på vintern. Jag håller med. För det mesta är det okej, okay, faktiskt. Lite mörk i februari, januari. Inte så cool. Men väder är okej. Okay. Mm. Jag håller med. Har ni mött personlig? Om vi har träffats. Ni två? Nej, vi har inte träffats. Nej, vi har inte träffats. Ah, okay. Nej. Men vi borde träffas. Vi borde träffas. Ja. Yeah. Okej. Okay. Vi får planera någonting. Men Filip har haft mycket att göra. För Filip ska bli pappa. Ja. Yeah. Åh, grattis. Ja, yeah, tack. Så jag är i... han kommer i august. Både i august. Andra august. Ska det vara den första? Ja, min första. Oj. så jag... Spännande. Ja, jättespännande. Ja, och vi flyttar lägenhet på måndag också. Så vi har mycket att göra. Oj, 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 okej. Ja, det är spännande. Ja. Men ja, Carl och jag har inte träffats. Men jag är i corona lockdown. Min fru kan inte ta vaccin. Kan ta inte vaccin. Så vi måste vänta. Kan inte ta det? Nej, vi måste vänta till efter. Oh. Så... Men jag ska fick min vaccin idag, klockan 11. Den första vaccin idag? Första, ja. Aha, du ska få det idag? Ja, klockan 11. Var? Vasastan. Vasastan. Vad får du betala? Ingenting.
Gratis. Har du fått din vaccin, Karl? Nej. Men jag ska göra antikroppstest nästa vecka. Okej. Okay. Ja. Ah, därför att du hade viruset. Ja. Du tror att du ska inte kanske... Ah, okej. Okay. Jag tror att jag vill inte slösa andras vaccin. Om jag har antikroppar... Då, som jag har förstått det, då behöver jag inte vaccinet. Och då är det bättre att vaccinet går till folk som behöver det. Okej, okay, bra. Okay. Ja, jag tog en antikropptest. Jag har inte corona. Okej, okay. Du har inte haft det. Ja, så. But, ja, lite. De börjar nu med 25 gammalt och över. Är det höger? Över höger? 25 år. 25 år. De som 25 års åldern. De som är 25 år gamla. Okej, okay, jag förstår. Hejsan. Hej Jill, det är okej. Okay. Hej. Hej Jill, vill du ta på dig strumpor så är det okej. Okay. Kan du höra oss? Ja, jag kan nu. Jill, du är inte sen, det är ingen fara. Okej. Okay. Vi är live på Twitch TV. Okej. Okay. Men vi har noll person som tittar på det. Vi har två prenumeranter, 2 subscribers. Jag har 2 prenumeranter. Yes. Det är bra. Och kan den prenumeranten prata med oss? Eller? Ja. Inte. De kan prata med oss. De kan prata med oss också. Ja, det finns en chatt här, en live-chatt. Okej. Okay. Oh, vad cool. Det finns en live-chatt. Jag skriver, hej alla. Alla kan prata. Alla kan chatta och skriva saker och kommentera. Ja, cool. Okej. Okay. Jag ska... skicka till min mamma. Min mamma ska titta på oss nästa vecka. Philips mamma. Hela tiden. Ja. Men kan hon prata svenska? Nej. Men, nej. Men din mamma, så. Det spelar ingen roll. Hon måste börja. Jag ska ha en svensk barn komma i 2 månader. Så... Min mamma börjar med Duolingo lite. Ah. Perfekt. Ja. Så hon ska bli svensk farmor, din mamma. Ja, absolut. Ja. Så hon ska prata engelska, såklart. Men hennes börjar med Duolingo. Så hon kan förstå lite. Men hon bor i England eller i Sverige? Ja, nej, England. Ja, okay. Min hela familj bor i England. Mina. Mm-hmm. Ah. Ja. Jill, yeah. Vi har pratat lite om vädret. Och Marcello skrattade åt mig. För att jag sa att det är lite varmt. Jag har en fläkt på. Jag sa att det är varmt, så jag har en fläkt på. Okej, okay, yeah. Ja. Yeah. Och han skrattade åt mig och han frågade, han sa, hur varmt är det? Jag bara, det är 19 grader. Han bara... Ja. Lite varm. Ja. Här detta... Allt är relativt. Allt är relativt, ja. Ja, vad skulle du säga, Jill? Här, detta är 13 grader i morse. 13 grader? Ja. Ja, och lite molnig. Ja, men ja, det är okej. Okay. Jag tror att det regnar senare. Det kommer att regna. Det ska regna senare idag. Ja, ja. Eftermiddag kommer det att regna. Ja, okej. Okay. Så 13 grader är kallare, men det blir varmare på dagen, va? Kanske, jag vet inte. Nej. Men är det tidigt nu? Förra veckan, det var 30 grader.
30 grader. Yeah. Det är, ja. 30 grader är helt otroligt. Yes. Och Marcelo frågade. Men nu är det tidigt i Sverige, så det ska bli varmare idag. Va? Eller, ja. Eller men här, det kommer att regna senare, så kanske det blir inte så mycket mer, så mycket för varm. Oh, okay. Ja, nej. Och Olaf, din Alaskan Malamute, mår han bättre nu när det är lite kallare? Ja, han föredrar den kallare bättre. Så ja, han är utomhus just nu. No, han är där just nu. Han yeah. Hur mådde din hund när det var 30 grader? Han var lite... jag vet inte den ord. Han har ingen energi. Ingen energi? Han var lite trött. Han sover mycket. Och han sitter... nämsta alla den tid in Sherara. Som det var kallare än alla andra plats. Han satt nästan hela tiden i källaren. Ja. Men det är kallare i källaren. Just nu vi har köpt för en pool, en barnpool för han. Jag måste fixa det upp. Kanske idag eller imorgon. När det blir varm, han kunde sitta i vatten eller ja, ingen det är inte så stor än han kan simna, men han kan sitta i vatten. Han kan sitta i vatten, sitta i din lilla barnpool. Ja. Yeah. Cool. Han är faktiskt din barn, nästan din barn, ha? Ah, ja. Ja, absolut. Men han är bättre än en barn, eftersom du kan lämna en hund och du kan inte lämna en barn. Planerar du att lämna hunden? Vi har hundpension. Hundpension? Hundpension. Nära här. Så, hundpensionat? Ja, en hundpensionat. Ja, så... När vi vill gå när vi vill åka på semester, vi kan lämna den hunden i hundpensionat. Ja, bra. Det är perfekt. Är det dyrt? Det är inte dyrt, men det är mer dyrt än i England. Ja, dyrare än England. Ja, det är Anna England. Ja. Det är den England. Aha. Ja. Men ja. Det har varit det. De är mycket populära här också. De där hundhoteller som de kallas. Men de är dyr. Ja. Hundhotell. Ja. Det låter dyrt. Hundläger låter billigt. Ja, kanske det där är anledningen som de använder den där namn. Så man kan få mer pengar om de nämner det hotellet. Hotell. Yeah. Lyxhotell. Doggy Carlton istället för Ritz Carlton. Doggy Carlton, det är jättedyrt. Ja, alla för hundar är dyrt. Ja, allt med hundar är dyrt. Ja. Men oroa dig inte, bara dyr också. Mycket dyr. Yeah. Oj, Philip. Yeah. Philip ska veta snart. Yeah. Jag förstår. Olaf vill inte ha nya löpskor eller nya kläder. Eller, so, yeah. Inga sneakers, Playstation. Hey. Du behöver inte köpa lite hundar. Olaf var inte så bra på en Playstation. Han har inte thumbs. Han har inga tummar. Tummar, ja. Han kan inte leka med PlayStation. Nej, precis. Det är bra.
Hej Filip, ska du prata engelska eller svenska till barnen? Eller båda? Vi pratade, min fru och jag pratade mycket om det. Jag tycker om att prata med svenska hemma, så jag kan bli bättre på svenska. Men Du slår svenska? min fru är svensk, så hon ska prata svenska med han. Och vi ska prata mer svenska hemma, men jag måste prata engelska med han så han är konfident, är mer konfident till att prata engelska med hans familj i England. Om vi pratar bara svenska hemma, han kan inte prata så mycket engelska med min mamma och pappa och min bror Men eller med kusin. Sverige undervisning för engelska mycket bra är det. Så alla barn lär sig svenska, engelska i Sverige. Är det Ja, sant? men de börjar från like 6-7 år. Men Johannes kind of familj, de har barn och de brukar prata engelska med mig efter sig 11-12 år. De kan förstå, men de inte pratar engelska med mig. Ja, jag förstår. Okej. Så om jag gillar min son till att prata engelska med min familj, vi måste börja lite tidigare. Så vi ska prata lite svenska, lite engelska hemma, men jag hoppas vi kan prata mer svenska för mig. Okej, för dig, ja, jag förstår. Selfish, ja. Ja, en underbar möjlighet för en barn att prata två språk. Ja, Ja. från början. Detta är fantastiskt. Jag tänker också. Jo, men det är svårt. Så till exempel, jag pratar, min modersmål är spanska. Min frus språk är målspråk, förlåt. Min Modersmål. Det är ett svårt ord. Modersmål. Other tongue. Aha. frus modersmål är ryska. Oh, Och wow. vi bor här i USA. Så vi också trodde, okej, okay, de ska prata tre språk. Men det funkar inte så, det är inte så lätt. Därför att det är svårt att byta hela tiden när man pratar till dem. Och jag pratar inte ryska och min fru pratar inte spanska. Så vi kan aldrig prata samma språk. Och alla Ja, vi. jag pratade med en svensk tjej, hon är svensk-franska tjejen, och hennes mamma var svensk, pappa var kommer från England, och de bor i Frankrike. Och när hennes var ung, de pratade tre språk. När hennes gick till skolan, När hon gick till skolan, när hon gick i gick till skolan. skolan, ingen började skolan. När hon började skolan. Jag började skolan. Hon var lite var confused, Förvirrad. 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 Om hennes Ja. pratade lite engelska, franska och svenska med hennes vänner på skolan. Och efter, Och så, sen? ja, men sen, okej, okay, sen efter hon förstod, okej, vi pratar franska på skolan. Så de var lite förvirrade at the beginning, och om efter de svenska idag. Så
Du kan säga ordet på engelska, Philip, om du vill. Ja, ja. Så det var, it was confusing at first. När efter hon förstod, okej, det är tre språk. Men det tog många lite mer tid than du pratar en språk. So, what they say is it takes a little bit longer. Ja, det tar lite längre tid. Yeah. Mm-hmm. Ja, så det blir mer förvirrande för barnen i början. Ja. Det är svårare i början. Mm-hmm. But efter, henne sa det är bästa, because om henne kan prata tre språk från like 6-7 år. Ja, bra. Men det är svårt och lite förvirrat. Ja, det är svårt. Men jag är lite ledsen att vi försökte inte mer att göra dem att prata de tre språket. Men de kan förstå lite ryska, men de har aldrig pratat det. Men jag träffade hennes på bröllop i två veckor sedan. Och hennes har inte bott i Sverige när hennes hon pratar bättre svenska än mig, än jag. Barnet har inte bott i Sverige, men pratar bra svenska. Och hennes förstår mycket, like från många språk i bröllop. Hon förstår 95%. Han har bott i franska hela tiden. Hon har bott i Frankrike. Hon har bott i Frankrike hela tiden. Hela tiden. Aha. Ja, intressant. Absolut. Ja. Med ryska är bra. Så ryska, Marcelo. Ryska, spanska och engelska. Ja. Det skulle vara bra. Ja, jag tror så nu jag försöker mer att prata spanska med äldre. Och jag hoppas vi har pratat om det att kanske vi ska åka på semester till Ryssland och Spanien. Så de kan lära sig bättre språket. Därför jag verkligen vill att de ska prata de tre språken. Mm-hmm. Jag tror att om du pratar spanska, engelska och ryska, du kan resa till många länder och förstå vad man pratar där. Ja. Så. Ja. Så faktiskt, jag pratar alltid med min äldre son. Om du kan, det skulle vara bra om du kan lära dig engelska, spanska, ryska, franska och kinesiska. Så jag säger, den där borde vara din mål på framtiden, att lära dig de där fem språken. Du måste lära dig de där fem språken, annars är du inte min son. jag säger till honom, titta på mig. Jag börjar nu nästan 15 år äldre att lära mig svenska. Du borde göra det senare. Alltså, när du är 15 år, du måste prata fem språket minst. Hur gammal är ditt barn, Marcelo? 10 år, den äldste. Okej, okay, yeah. Och de andra? 8 och 6. Wow. 10, 8 och 6. Så det är mycket jobb. Det är tunt, planerat. Varje 2 år. Okej, varje 2 år, vi är slut nu. Företagen är stängt. Fabriken är stängd. Har din fru sagt så? Fabriken är stängd, ja. Hur många språk pratar du, Carl? Jag pratar många språk. Ja? Ja, jag brukar inte säga det. Jag har ett CV. Jag har ett CV. Ja? Så på mitt CV så står inte alla språk jag pratar. För att folk skulle inte tro det. Folk skulle tro att jag gör. It isn't believable. Så jag skriver inte det på mitt CV, de språken jag pratar. 6-7? Nej, jag pratar 6-7 språk bra. Wow. Okay. Ja. Otroligt. Wow. Det är en hobby. Det är bara någonting som jag tycker är kul, prata olika språk. Så. Ja. Jag faktiskt, jag läser, jag gjorde det inte när jag var unge. Ja.
Det är kul att lära sig språk. Ja, det är jättekul faktiskt. Ja, jag önskar att jag heter det kul. Men för mig det är mycket jobb. Ja. Jo, faktiskt, vi pratade med några vänner om att jag tror, och många tror att det är svårare att lära sig ett språk när man är gammal. Yeah. Men yeah. Faktiskt, det finns många forskning som säger att det är inte sant. Men jag vet inte, för mig, jag tror det är mycket svårare när man är gammal. För mig, jag tror att det är svårare att lära mig nu när jag är gammal. Men när jag var ung, jag gillar inte lära språk. Så det balanserat. Det är någon slags balans. Ja. Det var lättare när jag var ung, men jag gillar det inte, så jag studerar inte. Yeah. Men för mig, jag jämförde det till exempel när jag lärde mig engelska. Så i Chile, jag är från Chile, ursprungligen. I Chile undervisning för engelska är dålig, mycket dålig. Så jag bara visste grund engelska, mycket, inte avancerad alls. Så, men jag reste till USA för att vara en utbytes student. Och jag var där ett år. Mm-hmm. Och jag lärde mig engelska utan att studera ingenting. Så det var mycket lätt. Och nu, jag studerar svenska och det är så svårt. så det inte den samma som det var när jag var ung. Nej, men det är skillnad på språk och språk också, Marcello. Det är lättare att lära sig engelska än att lära sig grönländska. Ja, självklart. Du konsumerar kultur. Alltså om du kan konsumera kultur från ett land och det är intressant kultur, då är det lättare att lära sig. Det är därför engelska, jag säger inte att engelska är ett lätt språk, men det finns mycket bra kultur på engelska. Ja, det är sant. Men om du ska nepalesiska eller grönländska eller mongoliska, så kanske du inte hittar en tv-show som Friends. Din, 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 din. Ja, det är sant. Det kanske inte finns Mongolian Friends. Så hur ska du hitta på? Jag träffade en Mongolian... Oh, vad är det? Celebrity. En mongolsk kändis. Ja, yeah, kändis. Ja. Yeah. Mm. När jag... jag jobbar med smink. Uh-huh. Och vi hade började sälja. Vi hade lanserat om nu smink brand och vi började lanserat i Mongolia. Mm. Och vi hade en collaboration. Vi hade ett samarbete med en Mongolian kändis. Så jag hon var en sjungare i en sångerska. En sångerska. Sångerska i Mongolia. Vad kul. Intressant, ja. De har Mongolia har egna kändis. Mongoliet har egna kändisar, ja. Yeah. Och har du besökt Mongolia? Nej. Mongoliet. Ja, hon kommer här, så jag är inte. Nej. Hon kommer till Stockholm Fashion Week, så jag träffade henne där. Perfekt. Ja. Kul. Hon var jättefin. Hon hade jättefin like klänning med like Mongolian vad är Mongolian i svenska? Mongolsk stil eller mongolsk traditionell dräkt. Jättefin mongolsk stil.
med bra bra dekorationer. Dekorationer, bra dekorationer på på klänning, så det var jätte intressant. Vad roligt. Aha. Lite historia. Gillar ni att sjunga? Sjunga. Ja, hon var storest sjungare i Mongolia. Mongolia. Nej, jag menar att ni gillar ni att sjunga. Ja. Karaoke till exempel. Jag frågar därför att jag älskar karaoke. jag gillar att sjunga, men folk säger att det är fruktansvärt. Ja, de bara behöver att dricka mer. Måste dricka mer alkohol, absolut. Hur är det med Jill och Philip? Gillar ni att sjunga? Nej. Ja, det är karaoke i Stockholm i Odenplan. Det finns en karaoke där? Ja, det är jättepopulär efter say klockan 1 på morgonen, så det är folk som går till karaoke i Stockholm. Okej, om jag någonsin reser till Stockholm, jag ska erbjuda er till karaoke bar. Och vi måste sjunga i svenska. Och helt klar. På svenska. Carl skickade mig en svensk playlist, så vi kan ta en ett sjung från svenska playlist. En sång. Ja, en sång. En sång från den svenska playlisten, absolut. Ja, det kommer att bli intressant och hemskt. Ja. Det skulle vara roligt att vi försöker att sjunga på svenska med våra stort dialekt. Kulturklubben sjunger i kitchen. Jag vill sjunga. Jag kommer. Jaha, Veronica Maggio. Jag kommer nu. Jag hade en kompis här, min kompis Laura var på besök. Så sjöng jag det för en student. Jag kommer. Och hon satt i soffan och lyssnade. Då frågade jag henne efteråt. Jag bara, hur var det? Hon bara, det var fruktansvärt hemskt. Sjung inte så. Vi kan sjunga Gyllene Tider. Någonting lite mer klassik. Okej. Ja. Jag tror inte Philip och Jill vet vad Gyllene Tider är. Gyllene Tider, vet ni vad det är? Gyllene Tider. Det är ett band. Okej. Okay. Ah, Gyllene Tider. Per Gessle. Det var Per Gessles första band. Per Gessle var med i Roxette. Ah, okej. Okay. Roxette kommer från Sverige. Oh, ja. Roxette är... Ja, yeah. Roxette är okej. Okay. Du visste inte, huh? It must have been love, but it's over now. Cool. Du visste inte det, Jill? Nej. Okej, hej då. Jag stänger av livestream. Katastrof. Faktiskt båda... Pierre Gessle och Marie Fredriksson, de har deras egna musik. Men de sjunger på svenska. De sjunger på svenska. De har jättebra texter. Ja. Cool. Absolut. Marie Fredriksson dog. Hon gick bort. Hon gick bort för några år sedan. Ett år sedan eller två år sedan. Eller ett år, det var förra året tror jag. Ja, jag tror hon gick bort för ett år sedan. She passed away, she went away. Wow. Hon,
Hon hade länge cancer. Hon kämpade med cancer. Ja, ja. Jag har läst det. Hon har många vackra låt på svenska. Du borde lyssna på dem. Ja, hon hade en fantastisk röst faktiskt. En jättestark röst. Mm-hmm. Från Halmstad? Ja, från Halmstad. Så, har du en playlist av svenska sjunger, Carl? Ja, jag har en playlist i min bok. I Super Swedish-boken så finns en lista med 100 sånger. Okay. Så har du inte fått min bok så skickar jag den till dig igen. Ja, tack. Ja, absolut. Det finns, i slutet av min bok finns det en playlist med 100 sånger. Perfekt. Ja, så det är svenska klassiker som jag har valt. Som är speciellt utvalda för att man ska kunna lära sig svenska. Man hör vad de säger. Och det är några av de bästa popsångerna. Okej. Okay. Kan du skicka det till mig? Absolut. Jag skickar det till alla. Tack. Mm-hmm. Ja, okej. Okay. Ska vi prata lite om några nyheter som har hänt i veckan? Har det hänt något speciellt? Oj, nu blir det suddigt här. Oj, nu ska vi se. Det är suddigt här. Så. Vet ni, har det hänt någonting speciellt? Har ni haft, Marcello, har det hänt någonting i Kalifornien? Har ni haft vulkanutbrott? Nej, inte den här veckan. men det har varit varmt som det var en vulkan, ja. Ja, så varmt. Ja, det har varit faktiskt mycket varmt den här veckan. Ja. Okay. Så idag, som jag sa till dig, det var 34 grader i San Jose. Men San Jose var inte så varmt som andra städer i Kalifornien. Okej. Okay. Ja, det finns andra som kanske hade 40 grader idag. Vad är varmast i Sverige? Lätt. San Diego. Nej, inte San Diego. Nej, varmast är inte på södra Kalifornien, men i central Kalifornien. Vad heter det? Centrala Kalifornien, det är varmast. Centrala Kalifornien. Det finns en by i Kalifornien mellan sjö och bergen, så mycket varm. Aha. Alltid. Ja. Yeah. Okej. Okay. Mm-hmm. Intressant. Ja, så det är värmebölja, heat wave. Ja, värmebölja. Vi hade en värmebölja den här veckan. Värmebölja. Fortfarande här det faktiskt. Vi har fortfarande värmebölja. Mm-hmm. Har ni Philip och Jill som kommer från Storbritannien? Har det hänt någonting intressant i Storbritannien? I Storbritannien? Jag vet inte. Nej, de ska inte komma ut lockdown nästa vecka. De ska extendera? Förlänga. Förlänga. De ska förlänga lockdown till juli nu. På grund av? Oroliga om Delta-variant. De är oroliga för Delta-varianten. Variant. Så de ska... Så de planerade att komma ut lockdown nu. Mm. Så du kan gå till pub. Like öppna pub till klockan midnatt, för om du kan inte, du måste sitta på plats i pub eller restaurang. Men så de ska inte komma ut nu och ska öppna juli 19. Juli 19. 19 juli. Ja, 19. Ja. Mm. Mm-hmm. De kan inte träffas. De måste. Är det bara 6 personer eller 8 personer i England? Jag tror 6, men jag vet inte. Ja. Ja. Min familj, jag har stor familj, så de kan inte träffas alla tillsammans, samtidigt. Tillsammans. Aha. Ja. Så
Men de var bra med vaccin. I mean, de har like 50-60% med båda vaccin nu. Med två doser. Så många har två vaccin. Ja. Yeah. De har många personer har en vaccin, men inte så många har den andra. Den andra sprutan. Ja. Yeah. Yeah. Så många har fått den första sprutan, yeah. Men de flesta har inte fått den andra sprutan. Ja. Yeah. Mm, jag förstår. Bra. Men okay. Yeah. Jill, har du någon sexskandal eller någon korruption eller konspirationsteori? Jag skojar yeah. bara. Tvär inte. Du är inte. Men i Kaltres, från Kaltres. Jag vill ha en skandal från Kaltres. Jag bor där, 30 här personer. Här i Kaltres, det är en stor fråga. Inte så ung, men unga än alla av oss. Och det är den fråga, är Camilla gravid? Är Camilla gravid? Eller frågan är Camilla yeah. gravid? Det är den viktiga historien i Kaltres just nu. Den viktigaste historien i Kaltres är Camilla. Yeah. Oj. Ja, vad kul! Ja, det är roligt att bo i en sån liten stad. Men ingen person kommer att fråga sig. Kommer att fråga henne. Ingen kommer att fråga henne, ursäkta. Är du gravid? Och då blir ju följdfrågan, hur många bor i Kaltresk? Hur många personer? 55. Ja. Så först frågar man Camilla, är du gravid? Fråga nummer två är, vem är du gravid med? Vem gjorde dig gravid? Yeah, just nu alla personer frågar till en andra. Är Cornelia gravid? Eller inte? Jag vet inte. Vad är den ord för gossip? Ja, skvaller. Skvaller. Stackars henne. Ja. Yeah. Poor her. Alltså, Ja, det är det nu. Men förlåt och ursäkta mig, men jag måste gå nu. Ja, det är okej. Jag tänker att vi avslutar här. Så Jill, tack så mycket. Hej då. Ja, ha det fint. Tack för idag. Hej då. Vi ska avsluta. Hejdå, så ska bara se. Oj där, och det blev ju bara tre. Ja. Det här funkar bra. Jag har streamat här. Ja. Hade vi någon tittare? Ja, vi har en tittare just nu. Yeah. Oh, okay. Bra. Vi har haft två tittare. En person. Aha, en person, bra. Så. Nej, men det här är kul, men folk vill ju ha. Liksom, jag tror folk, vad vill folk ha på Twitch? Skandal. Dramatik. Ja, okej. Okay. Den, vi måste prata någonting. Något känsligt. Ja, och något känsligt. Politik. Politik. Men då blir vi blir av med jobbet. We're gonna lose our job. Ja, jag vet. Det är det som är problemet. Så. Vad vi kan ha jättekul. Vad är audience i svenska? Publik. Publik. Ja. Ja. Vi måste prata publik. Vad de gillar från oss. Ja, vad de vill ha. Ja. Vi måste fråga publiken. Måste fråga dem. Politik eller sport? Ja, sport. Ja. Sportskandaler. Yeah. Skandal om vad som helst, men det måste vara en skandal. Annars det blir tråkigt.
Ja, det måste vara skandal. Omoral. Omoraliskt. Gillar du sports, Marcelo? Nej. Jag gillar bara, jag bara gillar fotboll när de spelar där hela världen. Världens cup. Men för i allmänhet, nej, inte så mycket. So, football like football eller amerikansk fotboll? Football. Det riktiga fotboll. Ja. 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 Men jag tittar inte mycket på fotboll eller andra sport. Jag gillar att göra använda min motorcykel, men jag har inte gjort det på ett år nu. Men ja. Yeah. Because a motorcycle, yeah. Men en off-road motorcykel, så enduro. Så min fru säger, den där är ingen sport. Du har en motor där. Du gör ingenting. Det är ingen sport. Aha, du gör ingenting, säger hon. Du gör ingenting. Ja, du gör ingenting. Du har en motor där. Vad pratar du? Du bara sitter på motorcykel. Jag säger helt klart, om jag var på motorcykel i gatan, ja, det är samma sak som du är på en bil. Men när man gör enduro, nej, det är inte så där alls. Enduro, det är jättehårt. Ja, det är jättehårt. Ja, men Formula 1 är kanske sport, men de tränar mycket med ja, yeah, de ska öppna, de ska ha två Formula 1, ingen löp, ingen, vad är race i svenska? Lopp i USA nu. De ska börja med Miami. Oj! Ja. Oh, okay. Miami och Austin. Och Austin? Ja, yeah, två. De ska ha två. Austin, Texas? Ja. Yeah. De ska ha två lopp i Formula 1 tour. Kul. Nästa år i Miami. Okej. Okay. Och du, Philly, du tittar på sport mycket? Du är engelsk man, så självklart du tittar på fotboll hela tiden. Ja, Mika, jag tittar på fotboll, amerikansk fotboll, basket, baseball, ja. Jag tittar på mycket. Men jag inte så mycket nu. Jag måste studera svenska mer, så jag kan inte titta så mycket sport. Oj. Men jag börjar med, jag tittar på sport med svenska kommenterare nu. Aha, det är bra med svenska kommentarer. Aha. Ja, ja. Okej, kära ni, bästa kulturklubben, jag måste avsluta här. Ja. Och så gå in på Twitch och kolla och skriv någon kommentar, okej? Okay? Ja. För algoritmen, gå in på Twitch och kolla på Carlix Wang. Det finns en länk i WhatsApp-gruppen. Okej? Okay? Perfekt. Okay. Tack för idag, allihopa. Tack för idag. Vi ses. Hej då. Hej då.